Han har charmat juryn hittills, kändissonen Charlie Grönvall, men nu har han stött på sin första motgång. Jurymedlemmen Fredrik Kempe menar att Grönvalls gruppsuppträdande under tisdagskvällen är citat inte okej. Okay". Jag börjar bli lite smått förbannad, faktiskt för det känns som att du har det men det kommer aldrig, säger Kempe och riktar kanske den fränaste kritiken mot 20-åriga gruppmedlemmen Nicole Thoma. Vill Charlie Grönvall bli 2016 års ideal så duger inte kvällens uppträdande i alla fall inte enligt den nya juryn.